tillbaka till en ny video. Idag ska jag testa någonting som jag aldrig någonsin har testat förut. Och låt mig säga en gång till, aldrig någonsin. Som ni ser på mig så är jag en person som är väldigt, väldigt blek. Och det är någonting som jag trivs jättebra med. Det är ju verkligen en del av min stil och så här klädstil och allting sånt. Nu har det rosa i mitt hår tvättats ut väldigt, väldigt mycket, så att det ska inte vara så här ljust. Jag kommer förbättra det sen. Men jag har fortfarande en video jag ska spela in innan jag ska lägga i en ny färg igen. Här uppe är det som vanligt lite mörkare rosa, och sen så här försvinner det typ hur fort som helst. Men som sagt, idag ska jag testa brun utan sol för första gången. Jag har absolut ingen aning om hur man gör. Jag har faktiskt suttit inne och kollat lite YouTube-klipp på folk som visar sin brun utan solrutin. Så jag har ju kollat lite på hur man gör, men jag har ju aldrig någonsin gjort det själv. Jag personligen tycker inte det är så jättesnyggt när jag blir brun, alltså för brun. För att jag gillar att vara blek, jag tycker det passar min stil och ja, men jag trivs bäst så, om jag ska vara helt ärlig. Och det betyder inte att jag tycker att andra som är bruna eller använder brun utan sol är fula, absolut inte. Jag är ju bara tvungen att säga det, för annars kommer folk bara, ah, du gillar inte att vara brun, därför tycker du att folk som är bruna är fula. Nej, det gör jag inte. Det är bara det att jag föredrar att vara blek, för jag tycker att det passar mig väldigt bra. Det ska bli spännande också att se hur mina tatueringar kommer att se ut sen när jag har dragit på den här brun utan solen. För att mycket av mina tatueringar är ju liksom min hudfärg som bakgrundsfärg. Det här vita som ni ser, det är inte tatuerat med färg, utan det är min hudfärg. Vissa små detaljer i den här tatueringen som har vitt i sig. Samma sak med den här, vissa små vita detaljer här. Men annars så är det här vita här bak, det är min hudfärg. Och när min hudfärg blir lite brunare så, jag vet inte, tatueringen kanske blir skitful då. Eller så blir den jättebra. I don't know, vi får se. Jag hade faktiskt tänkt att testa Ida Wargs brun utan sol self-tanning mousse. Jag följer ju Ida, jag tycker hon är så jävla grym. Och hon pratar ju om sin brun utan sol hela tiden. Alltså det har nästan fått mig att vilja göra den här videon, tack vare att hon har pratat om den så himla mycket. Det är därför jag testar hennes idag, för att jag tycker att, men den verkar jättebra. Många andra har varit nöjda med den också, så att jag tänker att vi kör på den. När jag kollade på alla de här tutorialerna om hur man gör, applicerar brun utan sol, så fick jag tips om att applicera, ja men typ såhär body lotion på typ armbågar och knän. För att där är man lite mer torr. Och jag tror att det är för att brun utan solen inte ska lägga sig i sprickorna eller någonting. Jag är inte helt säker, men jag lyssnar på de som kan och lägger några klickar, eller en varsin klick, därpå. Får hoppas att det här blir bra. Tänk om det inte blir bra. Kan man duscha av det då? Eller? Jag hoppas inte det blir fläckigt i alla fall. Brunt kommer det ju nog bli, men jag hoppas det inte blir fläckigt, för att då är jag lite körd. Jag använder förresten Therese body lotion. Therese Lindgrens body lotion, så jag älskar hennes produkter. Jag använder typ hennes produkter till allt. Jag köpte en så här liten vante också, eller vad den heter, self-tanning vante. Jag tror att det är den här sidan. Det känns som det, för det här känns för tunt. Det känns som att det kommer färga av sig på min hand då. Så jag tror det är den här sidan man ska ta. Man ska spruta lite brun utan sol i den och sen så smörja in. Alltså jag är lite nervös över det här, helt ärligt. Man ska skaka lite lätt. Okej, då kör vi. Men gud vad... Ja just det, jag var tvungen att knäcka den först. Jag har sett att många har tagit ganska mycket ändå. Vi kör armarna först, för det är så alla har börjat. Oj, nu shit, nu känns det som att jag tog jättemycket. Vad läskigt. Och så armhålan ska man ha också tydligen. Och så dra ner på händerna. Har jag lärt mig från Ida. Att man inte ska ta ny produkt, utan man bara ska dra ner produkten på händerna. Så att det blir bra. Vissa gör ju flera lager. Jag vet inte om jag vågar göra det. Jag vet inte hur lång tid det tar innan man börjar se resultat. Jag tror att Ida sa i sin video att det brukar synas efter typ 10 minuter eller någonting. Alltså jag älskar mos. Mos är det härligaste som finns. Alltså man vill ju bara äta det här. Shit. Det känns som att det är jättemycket produkt när man lägger på så här. Men som sagt, det åker in i huden väldigt, väldigt snabbt. Dra ner lite på handen. Gud, jag hoppas verkligen det blir bra. Vem vet, jag kanske trivs jättebra så här. Jag kanske tycker det är skitsnyggt att vara lite brunare. Jag kanske fortsätter använda den här. Who knows? Nu hade jag tänkt att göra överkroppen, så då kommer jag ta av den här och censurera mina boobies. För det här är ingenting som ni får se. Ta väl lite mer mos.
Oh my god, det här känns ju jättejobbigt. Här kommer det bli fläckigt, tror jag. I think so. Brösten måste in också. Man vill inte ha vita tuttar när resten av kroppen är brun. Åh gud, det här känns så weird. Ryggen känner jag mig lite. Jag tycker det är lite läskigt på ryggen. Så det fick jag tips om att man skulle göra på sidan och så bak. Åh herregud. Det kommer bli jättefläckigt på ryggen. Alltså mina ben är typ de kritvitaste i världen. Åh jävlar vad mycket moster blev. Nej, gud, jag glömde smörja in mitt knä. Vi får se om det går ändå. Samma sak med foten som med händerna. Dra bara ner produkten istället för att ta ny. Än så länge går det här. Jag ser att mitt ben reagerar lite. Men det är för att jag rakade mina ben idag. Och min hud är ju jättekänslig. Alltså efter att jag har rakat mig. Om jag tar på någonting blött efteråt, då blir jag jätteröd prickig. Och jag ser att det är exakt det som är på väg att hända här. Så att jag skulle egentligen rakat benen igår. Och sen gjort det här idag. Ja, gjort och gjort. Vi får se om prickarna försvinner sen. Benen är klara. Nu kommer vi hur som helst till det jobbigaste. Alltså det här tycker jag är skitjobbigt. För jag är jätterädd att det ska bli fläckigt i mitt ansikte. Och mitt ansikte är ju det som syns mest. Blir kroppen inte bra, då kan jag ju täcka över det med kläder och så vidare. Men ansiktet blir lite svårt. Jag får göra försiktigt helt enkelt. Vi börjar med halva ansiktet. Oj, oj. Det står att man inte ska ta den så nära ögonen, men vad ska man göra? Ska man vara brun på hela ansiktet men inte ögonen eller? Pannan. Viktigt att dra ner allting så att man inte får någon så här ful rand. Ursäkta att jag har så jäkla mycket sår i ansiktet. Jag hoppas inte brunet av solen påverkar det här. Sen jag adopterade Alvin, min hund, för er som inte vet vem Alvin är. Han älskar ju pussas och hålla på. Han pussar ju mig i ansiktet hela tiden. Och jag har brutit ut. Shit, vad, gud vad de kom fram nu när jag la på brunet av solen. Innan så såg man ju knappt i kameran, men nu shit, det ser ut som en prickig korv. Nej, men han älskar ju pussas och hålla på. Så han har ju slickat mig i ansiktet och ja, jag får jättemycket finnar av det. Hej prickig korv, inte nog med att jag har massa jäkla shit vad det syns nu. Gud vad brun utan solen tog fram den, eller tog fram dem. Alla mina sår jag har i ansiktet från finnar. Det ser ut som jag har haft vattkoppor. Och så ser man också mina fräknar också. Alltså gud vad jag har hatat mina fräknar i hela mitt liv. Det är ju trendigt med fräknar nu, så I guess I have to like them. Jag tänker att jag återkommer om typ en halvtimme, så får vi se om det har hänt någonting. Ja, vi hörs om en halvtimme. Jag vill bara förvarna er och säga att jag vet inte hur det här blev. Ni får se mig om 3, 2, 1. Vad har jag gjort? Nej! Till att börja med, mitt ansikte är jättefläckigt. Nu när jag kom så här nära så såg man inte det bara för det. Men jag tror ni kan se lite. Eller är det bara så i kameran? Nu när jag kollar i viewfindern så ser det ut som det är jättefläckigt i mitt ansikte. Men det är kanske bara mina fräknar som ser fläckiga ut. Jag vet inte. Det är så svårt att se när man har fräknar, för jag tycker det bara ser ut som att jag har massa skit i ansiktet. Men det kanske är mina fräknar som gör det lite fläckigt. Och kolla mina armar. Oh my god. Jag har typ aldrig varit så här brun i hela mitt liv. Det här är helt sjukt. Jag vet inte vad som hände med den här handen. Det blev nog lite för mycket brun utan sol där. Men det som är grejen är att i verkligheten så är handen i samma färg som armen. Men i kameran så ser det ut som att jag bara haft brun utan sol här och ingenting här typ. Den här armen blev lite jämnare, lite bättre. Jag har också märkt att det har blivit lite fläckigt här.
här har jag ingenting typ. Men sen så är det också så, jag har ju tvättat händerna. Man ska ju inte, man ska ju undvika vatten typ så här minst 3 timmar efter att man har applicerat allting. Men att inte tvätta händerna på 3 timmar när man har en smutsig hund, det går inte. Om ni kollar på före här så ser ni skillnaden. Jag trodde inte det skulle bli så här stor skillnad. Det ser ut som jag har varit utomlands i typ 2 veckor. Tatueringarna ser ändå väldigt bra ut tycker jag. För att ändå vara lite bruna. Jag har svettats lite under mina armhålor och det är därför de är vita. Brun utan solen fastnade inte riktigt där. Jag blev typ mest brun på armarna. Även fast jag tog väldigt mycket här och jag la faktiskt på ett till lager sen efter någon timme när jag såg att liksom armarna började bli jättebruna så la jag på ett till lager här. Men jag vet inte, det verkar ta mest på armarna faktiskt. Magen är också brun, men som sagt inte lika brun som armarna. Benen har faktiskt också fått lite färg, men inte lika mycket som resten av kroppen om ni jämför liksom hand och ben. Det känns så jäkla ovant att se mig själv så här. Alltså det här är inte riktigt min grej. Alltså jag tycker inte jag passar så jättebra i att vara brun. Nu hade ju jag kunnat göra det här jobbet mycket mycket bättre, men det var ju som sagt första gången jag någonsin använde brun utan sol och jag visste inte riktigt hur man skulle applicera allting. Lite fläckigt i ansiktet tycker jag, speciellt här runt munnen. Jag vet inte om ni ser, men jag är typ så här vit runt munnen för att jag glömde applicera liksom vid munnen. Om man bortser från ansiktet, nu tar vi bort mitt fula ansikte här, så tycker jag ändå att alltså färgen blev ju bra. Alltså det ser ju verkligen ut som att jag har varit utomlands typ. Jag gillar faktiskt armarna. Jag gillar att se väldigt brun ut på armarna. Ansiktet hade kunnat bli bättre om jag faktiskt hade gjort det lite jämnt. Grejen är, jag vill ju gärna ha foundation på också. Men min foundation är ju i princip vit. Den kommer ju inte matcha resten av kroppen om jag använder foundation och liksom har kvar den här brännan. Jag ser lite ljusare ut i ansiktet än vad är på armarna också. För att jag tog inte så jättemycket i ansiktet för att jag var rädd att det skulle bli jättefläckigt. Så jäkla sjukt. Jag hade inte förväntat mig att det skulle bli så här mörkt. Sen så antar jag ju också att man ska duscha för att duscha av sig typ första lagret. Så att jag ska göra det ikväll innan jag går och lägger mig. Det kommer kanske bli någon färg ljusare här. Men annars tror jag ändå att den kommer vara så här brun. Det var min brun utan sol test. Det var ändå kul att testa på. Vad skulle ni vilja att jag testar nästa gång? Ska jag köra en spray tan kanske? Nej gud, jag vet inte om jag vågar. Då måste jag ju köpa en ny foundation för att den ska matcha nya hudtonen typ. Ni får jättegärna kommentera nedanför om ni skulle vilja se mig testa någonting annat. Och kommentera gärna vad i sådana fall. Prenumerera inte ni redan på min kanal så gör det nu på en gång så att ni inte missar några videor. Så ses vi igen i nästa. Bye bye!